att det är många som vill komma hit, det är så. Ja. Ja, det är det i alla fall. Ja. Kommer du? Har du förberett frågor? Ja. Jaha, det är så spännande. Nya frågor. Ja. Vem bestämmer vilka som ska vara med i löften? Mm. Och vilka de ska dansa med? Vem som bestämmer vilka? Det är, alltså, det är flera stycken som bestämmer, kan man säga. Det är lite några chefer till fyra och så, jag får inte vara med och bestämma. Eller jag försöker i alla fall. Så man kan säga att det finns det en producent för varje tidning, som det är en hörna här. Och som vi också heter Lestern. Så den producenten tillsammans med cheferna på TV4 sitter i ett år och funderar. Ibland blir det bra, ibland så funderar de så mycket så att det inte blir så bra. Så det är olika. Så svaret blir producenten och cheferna. Var det bra svar? Anna. Vi jagar ju Zlatan både två, hur går det? Alltså, du försöker också få tag på Zlatan. Hur har ni försökt liksom? Har ni knackat på dörren eller har ni ringt? Nej. Ja, men Zlatan är svår att få tag på alltså. Han är väldigt svår alltså. Men ni har inte heller lyckats. Alltså. Vi kanske måste kunna göra någon gemensam grej. Att, liksom, har du talat om Missing People? Du vet de här som någon saknar som försvinner. Så går man och letar. Vi skulle kunna göra en sån video. Och leta efter Zlatan. Vi har också liksom fått... Vad är det som skrattar publiken? Tack. Men vi har också haft det. Vi har haft lite kontakt. Jag hoppas att han kommer komma. Till slut tror jag att han kommer. Jag hoppas. Och till ett gäng också. Det måste han göra. Han får skärpa sig. Vi säger det. Zlatan skärp dig. Säger du också. Nej, det behöver inte jag. Du får skratta också. Väljer du själv intervjupersoner till Helenius? Ja, men jag är här är lite mer bestämt. Så här blir det så nära när man pratar med någon. Det är bra om man tycker om den personen som kommer. Så jag, den har finns en redaktion som jobbar med det. Så att tillsammans med redaktionen och jag så sitter vi på den där vi vill ta det på. Så jag får vara med och bestämma lite grann. Det är ju rätt svårt att hitta gäster. Nu har vi ju gjort det så många år. Så det blir svårare och svårare. Så man får verkligen fundera. Men jag får vara med och bestämma. Jag har en drömgäst. Ja. Danny. Ser du? Ja. Du har inte träffat honom heller. Det är Danny och Zlatan, verkligen helt omöjligt. Jag har ju varit med, andra gången har jag träffat. Jag har verkligen nästan lite för lätt för gängen. Jag måste bli bara lite svårare. Danny och Zlatan är svårast, det gör inte jag. Ja, Danny är jättebra. Ja. Ja, han har hög syr och sådär. Det är jättekul. Ring, men honom kan måste, han har inte svarat med Danny. Danny, skärp dig. Säg inte, Danny, skärp dig. Det är inte för man säger det, vet du ju det. När man får tillsägelse så skärper man ju till sig, eller hur? Brukar de sätta i dig? Aldrig. Ja. Okej, börja på nästa. Du är samma rolig kille privat. Gud, vad hård i hatten. Jag är ännu roligare. Nej, men jag vet, du menar att om jag håller på att skoja lite sådär, alltså även sådär när vi inte gör tv-program så är det ju men ibland. Inte alltid. Han är ju superdeppig och kanske sur, kanske ledsen, kanske larvig. Nej, men det är inte alltid. Men jag tror att jag är lite så här likadant. Det som är så här, bara en familj. Jag hoppas i alla fall. Det vore ju tråkigt om jag bara försökte skoja. Vad tror du? Ja, som man hörde på det. Så hon det? Hon tycker jag var rolig alltså när jag bara var med henne också. Bra för ljuger. Men säger det ner det, hon måste ju veta. Hon måste vara så här sjuk. För hon är jättetråkig. Tyst. Men det var kul att höra. Hon är ändå min fru. Har du någon kille?
Har du det? Ja. Det är ja. Skulle du vilja ha honom? Vad är ihop med honom? Nej. Varför inte? Det är ganska... Och vara själv? Ja. Ja, kanske det. Jag ska säga det till din ena kommentar. Det vore skönt att vara själv. Hur var det att kyssa Isabella och vem drömmer du om att få kyssa på film? Vilken lång fråga. Hur var kyssa Isabella? Alltså om det var mysigt eller om det var äckligt eller om det luktade konstigt. Ja. Eller? Ja, men det var helt okej. Hon luktar ganska gott. Men det är inte speciellt alltså när man om man ska pussa någon så där när någon filmar. Det är som vi spelar det nu så det blir lite stelt. Det blir lite nervöst. Eller? Ja. Ja, jag vet inte. Vi kan pröva sen om vi får se. Nej, men då blir man lite nervös. Så man var lite nervös. Det kan vara, alltså när man pussar någon första gången, det kan vara jobbigt att göra det. Eller man blir lite generad. Även om någon inte filmar. Blev vi ännu mer såhär nervösa att man skulle såhär pussa och hångla och prata och annat som runt omkring. Titta, det är inte bort vad vi pratar om. Men det gick ganska bra. Vi gjorde det så många gånger så till slut så blev vi lite vana. Ah. Och vem drömmer jag om att kyssa på film? Jag vet inte. Sandra Bullock, säger jag. Nej, inte knappt jag heller. Men hon är mörkhårig. Hon verkar snäll. Kyssa någon snäll. Eller någon kille kanske var det kul. Tom Cruise. Jag har inte tänkt på det. Jag får tänka, men det var en bra fråga. Jag är bra på nästa fråga. Vilka har varit det bästa dansparet egentligen? Alltså, alla åren på Lesens det bästa. Men vet du vad jag kommer ihåg? Jag tror att det bästa kanske har varit en Anton Hussein kanske. Kommer du ihåg? Nu ringer det. Tänk på Anton. Jag tror Anton Hussein. Ja, jag säger det. Men sen han Alex, han Rackartygarna som är med i år. Han kanske kommer ihåg. Han är också bra. Jo. Ja. Så, ja, men det är många domar i Särnholt är bra också. Jo. Ja, visst. Mm. Ja, men det är många, tycker jag. Det är svårt att säga en till det. Ja. Och vi är bra till så att de flesta. Jag ska få säga det är många. Hur blev du programledare? Hur det gick till med det? Men de, det är lite så som det funkar att man, om man är programledare så frågar de så här, han kanske kommer funka kanske det är kul. Så det var nog bara så att de frågade helt enkelt, precis som vilket jobb som helst så där, att man fick inte söka jobbet och de frågade så där, man gör det. Och då tyckte jag att det verkade kul så där. Ja, det var svårare så. Det var inte så där. Nej, det är inte så mycket vanligt jobb att få gå så här. Då brukar man ju få bli intervjuad så här. Att det ska bli på jobbet. Det kan ju vara så ibland, men just med Let's Dance var det inte så. Det var ju tydligare, det kanske inte hade fått. Om det var någon annan program, Lasse Kinnear hade varit där. Kanske han hade fått. Det var ju tur. Nej. Nej, det var rätt han hade fått. Det var helt rätt. Men någon annan hade fått det. Nej, men så var det så riktigt. Jag frågade helt enkelt. Det är tråkigt svar, jag känner själv. Men det var precis så det var. Jag kan inte ljuga heller på något sätt. Att det var på någon öde ö. Nej, men så det var verkligen. Det var bara inte att fråga. Men jag tänkte så. Ja. Var det klart? Snabbt. Va? Det var ingen så kallad bonusfråga de här som kommer på. Tror du vinner i Jag tror att det kan vara, som jag sa förut, antingen Alex eller Marie Särnholm eller jag tror någon av dem. Det här var Inga Stenmark. Vad tror du? Har du tittat på dem?
Vi har inte bjudat dem idag, så vi har varit här. Med ja, jag förstår. Där de tränade eller här i studion? Ja. Men vem tror du är det vem hoppas du på ska vara? Halle. Ja, det är så. Ja. Ja, han var en kvinna. Ja, men du förkyns ju. Va? Ger du det? Jo. Kramade av honom så. Ja, men det var det, ja, men han kan nog vinna. Han är ju så bra på konster och den här fixen. Han eller Mark. Ja, men jag tror också det. Det är någon av dem också. Jag har också. Jo, har jag frågat till dig. Tycker du att Tommy är lite elak i juryn? Ja. Du tycker det? Skulle du vilja säga till på skärpen? Va? Ja, eller byta om. Byta ut honom? Byta ut honom? Hur är det? Gör de ofta på det? De byter det då, gör det ibland. Men du tycker inte att hon är så hårt för att man ska byta ut honom? Det ska jag hälsa på. Jag säger det. Det är därför Martin Mian tycker att du borde byta för det. Jag vet inte om jag kommer våga säga det i programmet, för det kanske han blir varg. Det kan säga, ja, vi får se. Det är kanske dags. Men du, tack så mycket för att jag fick vara med då. Jätteroligt. Vem ska du intervjua nästa gång? Kanske inte det. Jag har intervjuat många idag. Ska du säga så här, tack för ikväll då? Ja, ja, tack. Tack så mycket för att du fick komma. Tack så jättebra för att du kom. Tack så mycket.